Jag heter Anna Stage. Jag är 24 år gammal och kommer från Ängelholm i nordvästra Skåne. På nationen är jag bibliotekarie, heter det. Så jag är ansvarig för biblioteket och för kulturaktiviteter av olika slag. Så vad man än vill göra, typ allt med kultur. Det är ett ganska stort ämbete på nationen där jag är engagerad. Och man får göra lite roliga grejer som att hålla kurs och så. Och så den här kulturen, den är ganska rolig att vara i. För man gör ju bara det man vill och styr med sköna människor. Jag startade en bokklubb bland annat. Där vi, några stycken som träffas, läser en bok i månaden, träffas. Kanske käka lite mat, dricka lite rödvin och prata om böckerna. Jag tyckte att det blev ganska så ensidigt att hänga med människor man pluggar med bara efter ett tag. För man pratar ju bara om det man pluggar. Och då vill man ha någonting annat som är lite roligare där man inte behöver tänka på plugget. Så det är ju det nationen blir. Ett litet andra hem liksom, när man flyttar hit. Nationerna har ju jättemycket böcker, men det är nästan ingen som vet om det. Vissa har ju jättemycket litteratur för lärare till exempel. Andra har jättemycket för jurister, men ingen kollar, så ingen lånar böckerna. Men det finns jättemycket litteratur till exempel. Stipendier och sådana grejer som man glömmer bort. Studieplatser finns det på i princip alla nationer. Så man kan gå dit och med sin matlåda om man vill det. Köpa lunch på andra. Om man tycker att det är trångt på blåsen eller på EP eller eko, så kan man alltid ta sig till nationen. Men vad jag skulle säga till en student som liksom bara pluggar och inte har upptäckt nationslivet än, är ju lite att man inte utnyttjar Uppsalas fulla potential. Då hade man ju lika gärna kunnat plugga någon annanstans nästan, känns det som.